Startbilen rullar och vi har klart för start första loppet. Svensk Rörgross Aktiebolag och Corvara. Norrlands Elitserie, ett försök, tvååriga varmblod. Och bakom startbilen svingar ser vi fyra ekipage på väg upp till distansen 2140 meter och det är 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har motledning 3 My Gun, får i rygg 2 Empire Garbo, sen följer ett Global on Poco och en avslutande 5 Passepartout. 3 My Gun i täten, närmast följd av 2 Empire Garbo. Jag har som tredje gäst ett Global on Poco, följer sin rygg av 5 Passepartout. 3 My Gun i täten. Vi har fram i andra spår nu 2 Empire Garbo. Med också i andra spår följer ett Global on Poco. Så övertar 2 Empire Garbo. Ledningen börjar halvvarvet på 16,7. Följs snett på utsidan nu av ett Global on Poco. Vi har rygg på ledan 3 My Gun och avslutar på innerspår gör 5 Passepartout. Inga rörelser i det lilla fältet. 2 Empire Garbo. Ett Global on Poco i andra spår. Rygg på ledaren följer 3 My Gun. Avslutar gör på innerspår 5 Passepartout. 2 Empire Garbo i täten. Kommer strax upp till varvning. Leder med ett Global on Poco i andra spår. Varvet på 18,2. Den följer som tredje häst 3 My Gun och som fjärde häst har vi 5 Passepartout. Ut nu på slutvarvet med 2 Empire Garbo i täten. I andra spåret Global on Poco. Med som tredje häst följer 3 My Gun och avslutar gör 5 Passepartout. 2 Empire Garbo i täten. I andra spår pressar nu ett Global on Poco. Jag har med som tredje häst 3 My Gun. Sen följer som fjärde S5 Passepartout. Ut nu på den sista bort till långsidan. Övertag i andra spår för ett Global on Poco. Vi har på innerspår 2 Empire Garbo. Med som tredje S följer 3 My Gun och avslutar och gör 5 Passepartout. Vi ser de här med drygt ett halvvarv till mål. 2 Empire Garbo. Ett Global on Poco i andra spår. Vi har med som tredje S 3 My Gun och som fjärde S 5 Passepartout. In i slutsvängen 2 Empire Garbo. I andra spår ett Global on Poco. Var också fram i andra spår nu 5 Passepartout. Mitten av slutsvängen övertag i andra spår för ett Global on Poco. Har nu mindre än 300 meter till mål nu längden för 2 Empire Garbo. Via tredje spår har vi avancerade 5 Passepartout. Ur slutsvängen in på upploppet kommer igen längs ledning ett Global on Poco. Närmast följa 5 Passepartout. Det är ett Global on Poco mitt på upploppet går undan. Nu i 10 meters ledning närmast följa 5 Passepartout. Det är ett Global on Poco som går undan närmast följa 5 Passepartout. In mot målet Global on Poco. Per Linderoth.